Mitteln basen eisen en så kallad kärleksbaser och här sitter Birta Johansdotter och hon sitter akkurat och tegnar ett kort. Ja, det sitter. Kärleksbaser center. Du Birta, vad gör du där? Vi sitter och har det gott. Vi tror som är Tordes, hon är alkoholrådgivare och gestaltterapeut som heter Merit. Hon är hjärtacoach, coach och sexolog och så är sexolog och så pärrådgivare. Vi tar så släcker samman för att hon har syndrom, men det görs då hon har lite i rejon möblon och det var läckra kärlekschoklad och bom och när det var böcker som vi brukar att arbeta. Vi talar det är viktigt att man ska vara så långt att dagen så ska man ha det gott. Det är viktigt att jag alla vet. Har nog folk kommit till basen så det kan här till? Ja, det var det. Vi har en sån liten kärlekskapping, en enkel kapping körande att man kan vinna vinningar från Atlantic, Flåfärasail och läckert övriga går med och så välver kväll eller det på Monroe i norra och så en blomsterbukett. Enda som man ska göra det är att ta så enkla kort. Det är Merit som är enkla kortne. Hon älskar enklar. Hon är en enkel själv. Och så är det bara för att hon till 12 älskar enklarna så tar man så kort och så fortäljer där akkurat vad du brukar höra, vad du ska arbeta vid till en och så att din situation ser upp nu. Och det är alltid positivt. Där enklarna är bara positiva, så är det bara går. Det är inte. Kan du så bara pröva ett sort kors? Ja, det kan du. Merit? Ska jag bara ta gamla ett här eller vad? Ja, varsågod. Du kan släppa läsa för mig vad det typ du gör. Det är inte det att du ska ta tankar som kommer till dig. Det är goda tankar och du ska bruka där. Att ta tankar det som kommer till dig, det tankar som är goda i öronen och höra. Det visar att det kostar visar att du har några tankar som du inte tål att se härst. Men det är rätt. Kom ut utan. Du det är några bjöd på. Alltså det som fyrgänger här inne. Det ska ut. Det ska ut så kom ut och trycker på det. Inte allt där inne. Okej, så har vi lärt här i livet. Valentine's Day under Klagsvik i livet. Han har ju lärt mig till att jag ska komma ut ur min tanken. Det är så spänt nu. I kärleksbasen är en dam som heter Merit och hon är hjärtacoach. Merit, vad är en hjärtacoach för någon? Hjärtacoach är en som lär dig att arbeta med hjärta. Inte bruka huxa tankarna för dig, inte huxa för dig, men bara att för hjärta vita vad det du ska. Det visar sig att vi från vattnet har lärt att lagt att lära åt några hjärtatjåkon till att när tänker för ring att ha legend i öppen så varje brukar vi finna jag försvar att börja upp fyra och då vi så blå vuxen så då har vi helt inte att få fäster i sån födelsen och sitta åt att dig. Och då är det ofta så ringt där sen när man kommer att leva i en pärla för exempel att man tar inte lätt att upp för in i hjärtat man letar bara upp till den väggen som man har sett sig för igen. Är det ganska att man bara köper blåsara eller kan det som gör det man släter ordentligt upp? Så jag håller det i några för när man bänker för blåsara man tar helt inte väl av vissa vraje man tar inte buisa man är inte lurt det är helt inte så välkommen ganska till mamma baden och är sånt att hvis man följer sig chatten så är man inte vill se att det är så chattigt där man ser bara så mycket man går med sig bara tror att man är kommit väck så det är som det kommer ut på. För är det viktigt att visa sina känslor helt då? Alltså hvis man ska leva samman med en människa så vill du nog att lära sig från vad det är du följer. Du kan inte veta vad det är du följer. Alltså det lukar mycket kvätt om det glädje eller om det är ötte eller redan en folk som är bänken. Det tårs att säga att det är bänken. Det går in man sig eller färre skönna vad det här var en bänka då som de halta är onormalt. Och vi är åt bänken men vi går in med det.